God dag. Jag skulle vilja ha en polotröja i banlån. I banlån? Ja, en bärs. En bärs? Ja. Är du verkligen säker på att du vill ha det? Ja. Kan du vänta ett ögonblick? Perry! Ja! Kom! Vad är det? Lyssna på detta, lyssna här. Förlåt, vad var det du sa att du ville ha? En polotröja. I banlån. Har vi det? Nej! Du ska inte kolla på lagret för säkerhets skull. Ja, det är nog ingen idé. Vi kanske har någon i skylten. Har vi någon överhuvudtaget? Nej! Ni har alltså inga banlånpolos? Nej, vi har inga banlånpolos. Är de slut? Ja, fruktansvärt! När får ni hem nya? Ja, jag vet inte. Men du har väl beställt, Perry? Jajamensan! Men de var slut överallt! Är de så populära? Ni kan inte ta hem en åt mig. Nej, jag är ledsen, det går nog inte. Ja, det var inget annat då. Jo, då skulle jag vilja se på ett par Terry Lehn-byxor. Terry Lehn-byxor? Ja, helst med sydda pressveck om ni har. Jag ska ha dem när jag går bort. Jag orkar inte med honom. Snart frågar han efter en klubbläser utan slag. Nej, det har jag redan en. Vi kan nog inte hjälpa dig. Ja, men varför annonserar ni så här då? Va? Vad har vi gjort? Det senaste från USA. Banlånpolos och Terry Lehn-byxor. Butik Tip Top. Ja, men det här är ju butik Flip Flop. Flip Flop. Jaha, då har jag gått fel. Jag skulle till Tip Top. Affären som alltid är först med det allra senaste. Har det blivit inne med banlånpolos nu, Perry? Perry? Heter han Perry?